Under veckan som gick så drabbades delar av Sverige av stora mängder regn och översvämningar. Och det här ledde till förstörelse och inte minst ett olyckligt dödsfall. Men det finns de som lyckades vända det här eländet till någonting mycket roligare. Kolla på det här. Det här är ifrån Huddinge. Det är Olle Lundqvist som skickat in filmen. Och det ser onekligen rätt latch ut, men man kan ju ändå inte låta bli att ställa sig frågan om de här mängderna vatten är kopplade till klimatförändringarna. För bara några dagar sedan så kom ju en rapport ifrån Världsmeteorologorganisationen som pekar på att det finns en 40% risk att vi redan inom 5 år kommer ha en medeltemperatur som överstiger de där ödesdigra 1,5 graderna. God morgon, Johan Kylenstierna. God morgon, Jenny. Ja, vad tänker du själv när du ser de här bilderna? Ja, alltså, extrem nederbörd, men inte på... Alltså, återigen det här, man kan inte säga att just det här är tecken på klimatförändringar. Det ligger ju i linje med att just nederbörd kommer att öka. Det finns ju mätningar som visar att det gör det också ofta i stormar. Men vi har haft den här typen av nederbörd event tidigare i Sverige också. Mm. Men den här uppvärmningen som vi redan har ju redan givit effekter. Nu har vi hört talas om ytterligare isberg uppe i Antarktis där som har släppt. Vad får det för effekter? Ja, alltså det kan ju få stora effekter om vi får isberg som framförallt då smälter upp i Arktis. Men i Antarktis, där vi nu har pratat också om det här stora isberget som har lossnat från den så kallade Ronne isskälv. Det här är ju också en naturlig process. Man säger att isbergen kalvar från de här skälvisarna. Och det här händer också då och då, även om den här var extremt stor. Och det är svårt därför att vi har inte så mycket data om man går bakåt i tiden. Men det är viktigt att komma ihåg att när de här smälter så påverkar det inte havsnivån. Det här är ju flytande isar redan som det är, så att säga. Men den långa trenden som finns framförallt på Antarktiska halvön, det är att de här isskälvarna är på väg att försvinna. Och det är ju ett tecken på en klimatförändring, alltså en långsiktig förändring. Om det händer, då kan isarna från land strömma fortare mot havet och det kan påverka havsnivån. Mm. Och det finns ju den här typen av klimatkatastrofer även tidigare i historien om vi tittar i det riktigt, riktigt långa perspektivet. Ja. Vad kan vi lära oss av det? Då kommer vi in på min favorit, som vanligt, de långa perspektiven. Men du har rätt, vi pratade ju förra klimatkollen om det här med till exempel vulkanutbrott och hur det har påverkat och till och med orsakat massutrotningar historiskt. Den här långa tidsaxeln här, lite krånglig, den visar första 20 000 åren och sen blir det faktiskt till 1 miljon. Och här blir det ungefär 7 miljoner år och här blir det 65 miljoner år och här blir det 0,5 miljard år. Så lite lustig skala. Och den visar hur temperaturen har förändrats. Det här är ju ökade osäkerheter där borta. Det som är spännande är ju här. Här kommer vi in i vår tid som vi kallar det, kvartär. Där vi har de här istiderna och varma perioderna, växlingarna. Och de senaste 20 000 åren, titta här. Här ökade ju temperaturen upp till våra dagar. Och så har vi en variabilitet här på ungefär 2 grader. Och vi ska prata, vi kommer tillbaka till det. Vad händer om temperaturen stiger med 2 grader, medeltemperaturen eller med kanske 4-5 grader? Det kommer vi prata om. Men vi ska titta lite på den här delen också, eller hur? Absolut. Och det finns ju ändå då perioder när isarna har smält. Absolut. Och hur mycket har liksom det påverkat hur jordklotet såg ut och landmassorna? Det är ju det. Mm. Det har ju varit enorma förändringar. Vi pratar ju om tipping points ofta idag. Och vi har ju haft många tipping points historiskt. Så det här är ju inte något hypotetiskt, utan det finns ju i den geologiska historien. Och då vet vi till exempel när istiden slutade här borta. Vi fick en uppvärmning, högre koldioxidhalt, solvariabilitet som också driver den uppvärmningen. Då smälte isarna 125 meter höjd havsnivå på ungefär 12 000 år. Så att, tittar vi på en karta, om vi hade kunnat lyfta bort hela isen som låg här då. Och liksom se hur hade det sett ut landmässigt då. Ja, då hade Östersjön varit helt isolerat. Hela Nordsjön hade varit land. Och faktum är att här hittar vi ju, för att isen gick ungefär här. Här hittar vi spår av skogar och även nu boplatser. Människor som har bott det som är nu i havsbotten. Så 125 meter höjdes havsnivån. Ja, och det är ju en ansenlig höjning får man lov att säga. Men de människorna som levde där då, hur påverkades de? Ja, du vet, alltså det var ju kanske någon miljon människor på hela jorden. De rörde sig väldigt mycket. Det var ju landbrygger till Nordamerika till exempel, Australien. Och de följde ju bara då helt enkelt djuren. Man hade inga städer, man hade inte jordbruk. Och det är det här som är grejen med katastrofer. Katastrofer blir ju
när våra moderna samhällen påverkas på den här tiden så kunde man helt enkelt anpassa sig till de här förändringarna som i deras värld gick ju långsamt ändå kanske. Man märkte ju inte det på en generation. Liksom. Som vi hårdrar det så hade det varit färre människor och bott mer i inlandet så hade det nuvarande läget inte varit riktigt lika. Nej, det hade det ju inte om städerna hade legat på högre nivåer. Då hade vi inte varit lika sårbara. Så, så är det. Ja, men med närliggande tidsperspektiv då, vad har vi varit med om för klimatkatastrofer då? Ja, då har vi den här perioden holocen, de senaste 10 000 åren. Då vi, ja, det är kort alltså, det är så. Jag vet att det kanske inte låter så, men det är kort. Och den är den period vi ska jämföra med, för det är ju liksom den vi lever i nu. Det finns mycket variabilitet i den också, och då kan vi titta bara några nedslag. Klimatet har orsakat katastrofer historiskt, och då är det naturlig variabilitet. Här är ett exempel på temperatur från Alperna. Det finns en forskare som heter Fredrik Charpentier på Stockholms universitet som tittar mycket på det här med katastrofer och hur det har påverkat samhällena. Och det här är från Alperna, man tittar på träringar och iskärnor. Och här ser du plötsligt nedgång till exempel. Och det här kan man då se orsakade jättestora påverkan på jordbruk och på, för människor överhuvudtaget. Och i vår egen så att säga, saga bakåt, Fimbulvintern, brukar man tala om. Och det här är faktiskt den period som verkar överensstämma med det. 500-talet, mitten av 500-talet. Troligen stora vulkanutbrott. Och då sjunker kanske medeltemperaturen globalt med 1-2 grader. Men regionalt så kan det då vara 3-4 grader. Och det är det här som också man måste förstå skillnaderna mellan det här med globala, regionala och mer lokala förändringar. Det kan ju vara svårt att svara på den frågan, men jag funderar ju på hur de generationer som levde under de här förändringsåren märkte av förändringarna. De märkte av det extremt. Man kan tydligt se folkvandringar, man kan tydligt se ökad svält. För det här var mycket snabbt. Här pratar vi om förändringar inom ett år i princip när det är vulkanutbrott. Så att det här påverkar verkligen generationer. Och tittar vi lite kanske närmare bara då, Jenny, lilla istiden talar man ofta om, som började 1300-talet av och an ända in till 1800-talet. Och då, om vi tittar på mycket konst från 1600-talet, den präglas mycket av vinter i Centraleuropa. Alltså, här var julmarknader på Themsen till exempel, nästan varje år. Det här påverkade kanske till och med de konflikter vi såg på 1600-talet. På 1800-talet i Sverige så hade vi flera år med missväxt. Magnus Westerbro skrev en väldigt bra bok som heter Svälten, som pekar på den sista stora svälten i Sverige, 1867 till 1869. Och det kanske var en orsak till att människor flyttade. Och om vi då tittar på de klimatförändringar vi ser nu, folkvandringar, missväxt, svält. Exakt. Är det det vi ska ta med oss? Ja, alltså det kan vi ta med oss från att vi är känsliga för den här typen av variabilitet, utan tvekan. Mm. Men om man tittar på dina grafer här så skulle man ju också kunna dra slutsatsen av att ja, det här är ju naturliga förändringar. Det argumentet förekommer ju ofta. Hur svarar du på det då? Det är naturliga förändringar, och nu har människan också börjat påverka klimatet. Så att man måste beakta båda perspektiven. Klimatet är inte statiskt, det finns naturliga förändringar, vi måste förstå dem. Men nu påverkar vi ett viktigt system, växthusgashalten, som vi vet historiskt påverkar klimatet väldigt mycket. Så när vi nu går in och påverkar det så kommer vi också att påverka klimatet. Mm. Och då kan vi ju tänka oss kanske lite framåt. Då. Så här ser ju kartan ut idag, men du kommer ihåg att jag pekade i början om temperaturen stiger olika mycket. Och skulle man tänka sig att den stiger med upp till 4 grader kanske längre fram, och vi inte lyckas med att minska på utsläppen, ja, då är vi tillbaka till en temperatur vi kanske hade för 40-50 miljoner år sedan. Då vet vi att det inte fanns några stora inlandsisar. Så att skulle alla de då smälta, ja, då talar vi om ytterligare 75 meters havsnivåhöjning. Ja, där rök Stockholm och Malmö. Ja, hela Danmark ryker och så. Nu är det här förstås återigen, vi har landhöjning i delar av Sverige, så att det är alltid komplicerat det här. Men det här ger liksom en indikation, och då tycker vi att ja, det är så mycket is, det kanske tar 5 000 år. Men om du översätter 5 000 år 75 meter, då blir det faktiskt 1,5 meter per 100 år. Mm. Och det är ju det vi ofta talar om. Ja, och den stora frågan är ju då hur vi förbereder oss för det här. Ja, och det här är ju intressant. Alltså Parisavtalet har ju sagt 2 grader och helst inte mer än 1,5. Och det här är satt just därför att det är liksom den naturliga variabiliteten. Det är det som våra samhällen klarar. Det finns en positiv historia i det här. Antalet människor som dör i naturkatastrofer har faktiskt fallit kraftigt. Om vi går tillbaka i början av 1900-talet, även om det var stora variabilitet, så hade vi oerhört många människor som dog av torka, den här lite gröna,
och översvämningar. Alltså vi var väldigt sårbara då. Mycket fattigdom, dålig infrastruktur. Men i och med att vi har byggt upp våra samhällen och förstås gjort mycket investeringar som kan ha annan påverkan, så är det väldigt få människor idag egentligen som dör av klimatrelaterade eller väderrelaterade naturkatastrofer. De har stora effekter på olika sätt. Stora kostnader. Med ganska eller färre i alla fall. Allt är relativt. Ja. Allt är relativt. Så att i det här så är det ju så viktigt att komma ihåg och verkligen förstå att den här storleken på uppvärmning har väldigt stor betydelse. Så håller vi oss inom de här 2 graderna, då kan samhällena på många sätt hantera det. Vi är liksom riggade för att kunna göra det. Även om det finns stora risker och påfrestningar och kanske tipping points. Men om vi går utanför det, då måste vi kunna räkna på ett helt annat sätt med väldigt storskalig påverkan på jorden. Mycket svårare för våra samhällen. Men vad säger du om de här rapporterna som har kommit här nu i veckan? Om att vi kommer i alla fall vi kommer nå rekordtemperaturer och stundtals komma upp i det här 1,5-gradersmålet, alltså redan inom 5 år. Ja, alltså det intressanta i den rapporten är att de säger tillfälligt. Och det här har att göra med att det finns då den naturliga variabiliteten. Vi har pratat om El Niño och La Niña, du kommer ihåg det. Vi har haft en La Niña som kyler ner lite. Vi kommer nog gå in en El Niño som värmer upp lite. Och i och med att vi ligger på redan 1,2 grader så är det ju möjligt att komma på 1,5 grader. Tillfälligt är en sak. Det viktiga är fortfarande vad händer med de långa trenderna. Men får vi väldigt extremt varma eller för all del, vilket är mer osannolikt nu i alla fall, kalla år, så kan det ju ha stor tillfällig påverkan också på planeten. Så att det är hela tiden viktigt att komma ihåg det här med de långa trenderna som kan påverka klimatet på sikt. Tack för den här tidsresan, Johan, och välkommen tillbaka. Ja, det är väl en bra början på morgonen, ja, är det inte det? Verkligen, klimatkollen fick vi vara med om idag.